Kanske har vi alla en sån historia som vi aldrig blir färdiga med att berätta, för att den helt enkelt var så betydelsefull i våra liv. Det här är en sån historia. Min Monica, hon blev min stora kärlek. Ditt öde stod skrivet i stjärnorna. I deras inre formades livets atomer. Urtidsexplosioner spred dem i rymden. Några samlades här och blev du. Kärlek kan vara klok. Mycket klok. Och står sig i många år. Men det finns detta med kärleken som inte är riktigt klok. Monica och jag råkade ut för just den. Det visste vi inte i början. Vi hade fått syn på varandra och tyckte om att titta på varandra. Så småningom, när den föreläsningsserie som vi gick tillsammans var slut, så jag hade sprungit och hämtat mina kläder så fort jag kunde och kom rusande och kom ikapp Monica som gick så långsamt mot dörren. Och så sa jag, ska vi gå nu? Och det blev den långa promenaden. Den promenaden där vi första gången berättade för varandra om vad vi egentligen var för några. Och det blev ju upprörande upptäckter. Monica berättade att hon ända sedan barndomen var pingstvän. Och jag berättade att jag är ateist. Det där var konstigt. Det där fortsatte vi att prata lite om och så småningom så övertygade Monica mig om att nej, riktig ateist var jag nog inte. Jag var sån där som inte vet vad man ska tro alls. Agnostiker. En ovetande person. Men från pingstvännernas sida var det inte så mycket bättre. Och det betyder att det var alltså totalt omöjligt. Kombinationen mellan Monica och mig var mänskligt sett omöjlig. Min Monica 1958. Jag älskar dig. Varför så vansinnigt vettlöst? Varför blir jag så vimsigt tokig i dig? Vi passar ju inte ihop. Det säger alla. Ändå blev jag dåraktigt och orimligt fångad av dig. Du gjorde nästan inget för det. Du bara fanns där så galet vacker och tände en förtärande eld. Skapade sinnenas krig. Inget kunde min veliga själ göra. Allt tänkande var lönlöst. Det var bara att kapitulera för kärleken, fast den inte är riktigt klok. Men kärleken kan ibland vara mänskligt sett omöjlig. Och det råkar den vara i vårt fall. Visserligen visste vi då att vi kunde inte ha något med varandra att göra, men det hindrade inte att vi höll kontakt. I alla fall, mitt i det omöjliga. Jag ringde Monica och vi träffades emellanåt och var ute och gick. Söndag klockan 17:16.
För 9 minuter sedan lade vi ned var sin telefonlur. När vi pratat slut. Inte färdigt. Färdigt pratar man ju aldrig, allra minst i telefon. Då längtade jag att få träffa dig. Längtade inte stort och starkt, bara helt stilla. Hade velat sitta med dig i ett skymningsrum och prata sakta. Kanske hållit dig i handen, smekt din kind. Lyssnat och sett på dig ibland från sidan när du satt tyst. Ja, och så gick det vidare. Vi träffades. Vi hindrade inte varandra att träffas, utan det gick vidare. Det här hade börjat på en hösttermin och det fortsatte under hela höstterminen. Och när vi kom till slutet av höstterminen, då var våra utbildningar slut. Då var det färdigt. Då hade vi inget med skolan att göra. Och då skulle vi inte träffas där. Men nu hade vi ju kommit igång med att träffas så mycket. Så vi fortsatte i alla fall. Jag tog med Monica hem till min mor, Greta. Och hon blev så förtjust i denna Monica. Ja, så var det. Men andra änden då? Jag skulle ju presenteras för Monicas föräldrar. Hur skulle de kunna ta emot mig? Ja, det berodde nog lite grann på saker som faktiskt hade hänt tidigare innan jag var med i bilden. Här kom jag in med fel tro, men med rätt beteende. Jag tycktes älska deras dotter uppriktigt och allvarligt. Och det var nog det som gjorde att de ändå kunde acceptera mig. De såg att jag ville deras dotter väl. Jag ville henne det bästa. Och då fick de väl se på mig i alla fall och ta mig som det blev. Så att vårterminen gick också. Och den gick mot sitt slut. Och då var det skolavslutningar. Och jag tyckte ju i princip att en förlovning, som vi vid den här tiden talade om, det var en privat sak. Monica såg det nog mer som någonting som var ett sätt att visa öppet. Här fanns kärleken. Då gjorde vi så att vi beställde förlovningsringar med datum mitt i den där veckan då min skola redan hade slutat och hennes skola inte hade slutat. Så att vi skulle kunna få ha förlovningen mitt i där. Jag kunde ha den i skymundan så att säga. Och Monica, hon skulle kunna ta hela mig med till skolan och visa upp. Titta här, det här är min fästman. Det var planeringen. Och den var väl god. Det var bara det att verkligheten, den följde inte mönstret. Utan när jag på avslutningsdagen satt i skolan och så skulle alla resa sig. När de andra reste sig så förmådde jag inte det. Jag var sjuk i kroppen helt och hållet.
orkade inte med det. Där satt jag bara och svettades. För jag var så varm. Jag hyrde ett rum i ett hus som var precis granne till skolan. Så att jag hade ju nära till mitt rum. Så när allt var slut där så släppade jag mig hemåt. Men det hade hänt andra saker under tiden. Monica hade nämligen åkt iväg på en kort turné med Ibrakören. Svettats så väldigt så att sängkläderna var så våta så att jag tyckte jag måste dra ur dem ur sängen och försöka få dit något nytt. Så jag orkade dra ur dem ur sängen och så låg de på golvet och så sjönk jag ihop ovanpå dem och så var det inte mycket mer med mig. Och då kom Monikas föräldrar. Hittade mig på golvet ovanpå den våta sängklädershögen. Och de tog ju hand om mig direkt. Forslade ut mig till bilen. Tog hem mig till sig. Fick mig i säng hos sig. Och där i sängen var jag inte ens ensam. Där hade jag sällskap med en tomtefamilj. De bodde nere vid fotänden på sängen. En tomtemor, en tomtefar och så några tomtebarn. Och ja, så var läget. Och när Monica kom hem så hittade hon mig alltså i det tillståndet där jag kunde berätta om tomtefamiljen. Jag tyckte inte det var något konstigt. Det var alldeles vanliga tomtar. De bodde nere vid fötterna och mer än så var det inte med det. Men Monica och hennes föräldrar höll inte riktigt med mig. Men de fick hem en läkare och han tittade på mig och skickade mig ögonblickligen till sjukhuset. Och jag bedömdes som en riskfaktor. Jag placerade så att jag inte fick besök av gäster. Det var ett undantag. Den där flickan som jag var precis ny förlovad med. Henne släppte de in på det här isoleringsrummet. De trodde väl på något vis att vi ändå hade haft så mycket med varandra att göra. Så det var ingen idé att hindra oss att träffas. Nu var det så att vi hade tänkt oss, Monica och jag, att vi skulle åka med Monicas föräldrar i en bilresa till England. Vi skulle vara betalande medresenärer. Nej. När jag låg inlagd på sjukhuset, det gick inte att ta med oss på någon Englandsresa. De åkte iväg. Monica vinkade av dem och så var hon och jag kvar hemma i Sverige. Och vi hade inte betalat för någon resa ens. Så Monica sa, nu har vi ju lite pengar kvar. Nu kan vi gifta oss. Det tog ju lite tid för mig att pigna till. Men jag gjorde det ju i alla fall. Och vi kom hem till hennes föräldrars hus. Och där kunde jag fortsätta att ligga
och piggna till och prata om att vi kunde gifta oss. Gifta oss? Hur ska sånt gå till? Då måste man ju ha en bostad. Och vi hade ju ingen. Men nu var det ju så att jag var ju en välutbildad lärare på gymnasiet. Specialist på kemi. Och kemilärare på gymnasiet, det var det brist på. Så att jag var en eftertraktad person, helt enkelt. Det var människor i Sverige i olika skolor som satt där och gärna skulle vilja ha tag på mig och få in mig och hjälpa mig att komma igång. Ringde vi runt? Ja, det var jag som ringde runt faktiskt. Vanligtvis var det ju Monica som var den initiativtagande, men här kunde det ju inte hjälpa. Det var jag som var den där väldigt eftertraktade. 2 skolor i Sverige svarade att ja visst, vi ordnar bostad. Där i Arvika, där jag pratade med, han sa: din blivande fru, hon är ju mellanstadielärare, säger du. Jo visst. Ja, men då ger vi henne en tjänst på realskolan, så får ni vara på samma skola. Det vore väl trevligt. Och då vann Arvika den här dragkampen om oss. Och när Monikas föräldrar kom hem igen så blev de väl lite överraskade, får man nog säga. De var så snabba. Jaha, var det så här? Ja, då anpassade de sig efter det och inriktade sig på allt som skulle vara i samband med bröllopet. Så långt som man kunde göra när man satt i Stockholm och skulle ordna en vigsel i Arvika. Och så var det ju några gäster som skulle komma till bröllopet. Min mor och Erik var från min sida. När det gällde Monikas kamrater så betraktade de ju det hela som rena galenskaper. Ska Monika gifta sig med den där Bertil? Det är inte klokt. Nej, det ville de inte vara med på. Och i synnerhet ville de inte resa till Arvika för att vara med på en sån idiotisk tillställning. Så ingen av Monikas gamla vänner kom till bröllopet. Vi blev skjutsade till Arvika av Monikas föräldrar. Om jag minns rätt så var det så fullstoppat i bilen så vi hade svårt att få plats. Så Monika satt i mitt knä. Det var den enda platsen vi kunde erbjuda. Och så var det massor av paket av olika slag runt om i bilen. Vi kom fram dagen före bröllopet, precis som planerat. Men det skulle väl kanske ändå vara någon sorts bröllopsfest. Det var ju lite konstigt annars. Och då gick Monikas mamma ut på stan och frågade okända människor där. Ett svar var en plats nära stadsgränsen. Och där så sa de bröllopsfest. Blir det bara 10 personer? Ja, men det ordnar vi ju så lätt. Och även ett piano. Och så beställdes allt.
Och vi kom dit och firade det här bröllopet. Och inte vet jag om pianot betyder så mycket för Monica. Men saken är klar. Hon spelade på sitt eget bröllop riktigt fint. Så som hon kunde. Monica upptäckte ju Philadelphia-kyrkan i Arvika. Och där fanns det en pastor som var förvånansvärt modern, får man väl säga. Han såg visst på Monica och mig att vi var dårar som hade sammanslutit oss på det där sättet. Men människor må väl få vara dårar också. Inte säger Gud att det är förbjudet. Så han behandlade oss väl. Och äktenskapet, det varade. Det gick in i svårigheter genom att Alzheimers sjukdom kom. Men även där, mitt inne i de svårigheterna, mitt inne i det som skulle kännas som helt hopplöst, så var det ju någonting som fanns kvar. Och det var kärleken. Det för perfekta minnet är borta sedan länge. När sinnet helt far vilse går känslan ändå rätt. Fast 50 bröllopsdagar vi firat kan hon säga: vi är ju nu så kära, vi borde gifta oss. Vi gick i korridoren, stannade, kysstes. En sköterska såg och log. Här vandrar kärleken. Orden fanns inte. Men handen, den smekte sakta, gav signaler djupt in i själen. Gemenskap och glädje. Jag ser blommor där jag går, där vägen varit svår. Växer blommor nu alla år, igenom alla år. Ser jag blommor, jag ser spår, där du har burit mig. Livet växlar, dagar blir år. Men du är trofast, du hjälper och förstår. Kärleken mellan Monica och mig som varade intill sista livsdagen. Hon blev omhändertagen och jag var iväg och hälsade på henne varenda dag. Och när hon blev sämre och sämre så följde jag ju den utvecklingen. Jag såg vartåt det gick. Jag kom på morgonen och matade henne. Och en dag var det så att jag matade henne, men hon ville inte äta. Hon
liksom vände sig bort och nej, äta var ingenting för henne den dagen. Hon ville bara lägga sig och vila. Och då fick hon göra det. Då fick hon lägga sig att vila och sova. Och sen blev det ingen fortsättning. Monica sov tills hjärtat stannade. Då var livet slut. Då var livet slut i denna förunderliga gåva, kärleken. Efter månader. Mitt innanhav låg så stilla. Då kom du som kärlekens vind. Vågor restes höga över djupen. Ännu slår glädjens dyningar. En byrå i mitt sovrum står ett foto av Monica. Det är taget till havs. Vinden leker med håret kring hennes leende ansikte. Detta är min hustru efter 1 års äktenskap. En lampa med fjärrkontroll är riktad mot bilden. När jag vaknar på morgonen tänder jag lampan, ser Monica och minns. I ett djupt andetag fångar jag åter glädjen.